Hej Lupa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Brick Tales. Idag hörni, ska vi ta och ta oss till ett nytt ställe. Jag hade tänkt att vi skulle ta oss till den här där på Easter World, men jag tror att det kommer behöva ta de här kanske originalbanorna, för jag tror att det där kan vara en specialbana. Vi kommer behöva ha mer skills antar jag, så vi tar oss till öknen. Använd portalen för att ta oss till öknen. Riktigt nice du. Men du, här har vi grejer. Ja, men titta, en bazar. Det finns massa godsaker att köpa som glass, tårtor och godis. Ja, specialiteter. Är du hungrig? Jag kan höra din mage rulla runt. Det är inte magen, det är en jordbävning. Eller kanske en... Ja, det var en jordbävning. Tänkte att det skulle kunna vara ett maskmonster. Herregud, vilken hög volym jag hade på mina hörlurar. Åh nej, det är allting förstört. Jag tror att det är över. Herregud, vi måste se om någon behöver hjälp. Då blir den glad. Och då kan vi få en sån här till kristall. Nej, här är någon som behöver hjälp. Åh, det är otroligt. Det är en hel katastrof. Jag har precis organiserat alla mina varor. Och du, titta hur det ser ut. Herregud. Ring till Farao. Det är de heliga vakterna. Royal Guard. Det är en nationell angelägenhet. Okej, okay. Behöver du någonting? Du har ju stått på en matta, tror jag. Vänta, varför skakar Texas så mycket? Han kanske skakar. vet du vad som händer? Jag vet inte. Allting är som det. Ursäkta mig, vem är du? Din röst skakar. Ser du inte det? Hors, rädda mig! Okej, vi ska kanske ta oss ner till underjorden för att se varför det är jordvävningar. Jag vet inte, vi får se. Ja. Kolla på basaren. Det ser ut som att de har släppt lös en flodhäst här. Det ser inte klokt ut. Vi ska hjälpa dig. Vad kan vi göra? Så generöst har vi att ge mig möjligheten att få hjälp gratis. Ni är så snälla. Jag accepterar ert gratis. Vänta, det här är nu ett bindande kontrakt. Det har ingen rätt till kompensation. What? Okej, okay, vilken spännande. Vilken lurig liten drackare. Jag tycker han känns mest på lurig. Åh nej, min vackra röst. Jag skakar, jag måste gå och se en doktor. Okej, okay, men vem är det vi ska hjälpa då? Här. Behöver du hjälp? Jag vill hjälpa någon. Åh... Kära någon. Vad här då? Någon som behöver hjälp här. Du behöver hjälp. De där två, de håller på att bråka. Hela tiden. De bråkar. Är det vem som har... By the way. Jag ska ju plocka massa djur. Ska vi göra det här också kanske? Miau. Det behöver hjälp. Där. Dig kan. Det ska du släppa ut mig. Du får inte passera. You shall not pass. Du måste ha ett intyg från min chef. Vad vill ni då? Det är det jag kan prata med. Vad är det för grejer som händer här? Vad är det som händer? What's going on? Ja, den där jordbären. Det var helt hemskt. Det var hemskt, säger jag. Kan inte en minifigur få bara shoppa utan att det ska vara katastrofer? Men alltså, vem är det som behöver hjälp? Jag måste få hjälpa någon. Miau. Åh, jag skulle ha stannat i sängen idag. Ja, det skulle du ha gjort. Alltså, på riktigt. Miau. Du då, behöver du min hjälp? Vill du hjälpa mig? Ja, vad snällt av dig. Kanske bygga och återbygga det här. Ja, äntligen någonting att göra! Okej, okay, vi tar och återbygger. Oho! Vilken grej. Hur mycket grejer har vi där? Vi har ändå hyfsat mycket prylar. Men om vi börjar med att göra... Nej. Jag tänker så här. Vi måste ha den och vi måste ha den. Så den sätter vi... Där. Och så sätter vi den där. De måste vara med. De är viktiga. De måste vara med. De är viktiga. Och vad mer är viktigt? Jo, vi tar och sätter en sån här.
Tänk att man kan ju göra någon form av... Ja, jag har en plan. I got a plan! Sådär, och så får vi inte göra det för högt heller. Det där blir... Nej, gudaskymning, alltså den här... Där. Det här blir väl... Place the tip high... Place the tip high above the merchant, va? Aha! Den här ska vara ovanför. High above the merchant. Okej, så den här tippen, den ska vara alltså... Okej, jag fattar. Jag fattar. Jag tror att jag fattar. Då ska den vara där. Ja, det här blir jättebra. Vad är det vi ska göra mer av? Vi kan sätta sån här bara för att dekorera lite grann. Det blir trevligt. Då har vi massvis med saker här. Så ser du allting där. Det är massa burkar. Och vad mer vi ska ta de här. Kunde jag återfå sån där på något vis? Nej. Hur var de gjorde det? Shift. Jag vill ha fler sådana här. Nej. Fel. Jag kunde plocka fram fler. Astron sagt samma. Jag får dra dem dit. Man ska ju kunna plocka fram fler sådana här. Om man vill ha flera av samma grej. Gud, jag känner att jag är så här extremt dålig på att förklara saker just nu. Det är så här, blomman. Ska man sätta blomma typ... Hur stor kan man göra den här egentligen? Kan jag sätta typ... Nej. Det kunde jag inte göra. Okej. Okay. Och så tänker jag att de här sätter man så. Så blir det lite som högt i tak här. Det har varit fel. All tid kommer gå åt till det här. Herregud. Blommorna. Vi måste ha några blommor någonstans. Men jag vill samtidigt inte bara ha blommorna bakom. Fast jag kan göra så här. Jag kan saka de här. Och sen så kan jag sätta... Jag har ändå hyfsat många av den. Jag kan bygga ut en liten sån här grej. För jag verkar ha utrymme för det. Hur många blommor hade vi? Jesus Christ, vad det ska vara svårt att sätta lite blomma. Så. Det där bra. Det blir bra. Måste flytta på den. Bort. Så sätter vi den där då. Ja, det får bli så där, va. Det får bli så. Uppenbarligen så blir det inte bättre. Hur tänker jag här då? Jag behöver ha något tak. Jag skulle kunna ha den där. Så har vi den där. Ja, det här får bli som det blir. Jag vill inte ha dem där. Jag skulle kunna göra det här mycket bättre. Men jag känner att jag har lite så här tidsbrist. Down. Ja, det får bli så. Hade man haft oändligt med tid, då hade det kunnat sett ut på ett helt annat sätt. Men nu har jag inte oändligt med tid. Behöver den här personen ha ett skjul eller? Måste du ha liksom så här tak för allting? Kan jag bara sätta... vi får se. Det blir det blir. Vi gör någonting enkelt. Man skulle kunna bygga någonting mycket, mycket trevligare. Alltså det här är sånt här, det är lite grann av ett så här mysspel som man kan sitta och spela under jättelång tid. Bara att skapa. Nu vet jag inte riktigt vad jag håller på med. Jag skapar ju någonting, det är klart. Det är tydligt. Vi sätter en burkar här. Bök. Vi sätter böka där. Ja, det får duga. Ja, det är bra. Nej, just det, tippen! Tippen, jag höll på att glömma tippen. Den ska ju vara high above. Så, och så ska vi ta och skicka upp den. Kan vi få
sätta den där och så upp. Så, och så tar tippen där. Så där. Blir vi jättebra det här. Är du nöjd nu? Är du nöjd och glad? Alltså så dåligt blev det ändå inte. Helt okej kan jag tycka. Helt okej. Åh, det är fantastiskt. Tack så mycket för att du hjälpte. Jag vet inte hur du såg ut innan. Men du, då har du fått lite hjälp. Någon fler som behöver hjälp. Här, du kanske behöver hjälp. Hallå? Snacka med dig. Åh, den där jordbävningen, den slog nästan ner mig. Herregud. De här kan vi förstöra. De här ska vi förstöra. Förstör de här, då får jag en kiska. Och i kiskan så finns det bananer. Nej, det är glassar. 10 stycken glassar. Undrar vi kan köpa för glassarna då. Ska vi ta och mjava där? Nej. Jag tror att det är någonting man ska göra med. Alltså man ska säkert ta och klappa alla katter. Miau. Vad säger du då? Åh, vilken röra! Vilken röra! Så. Men frågan är, vem fler är det som jag... Collect? Den kunde jag collecta. Birdie. Jag ska ju kunna ta mig in här då. Antar jag. Enter. Då tar jag mig hit ut. Då är en till Birdie. Vi tar Birdie. Så. Någonting ska jag ju kunna göra med den där, men vad, det vet jag inte än. Där uppe var en kissemiss. Fanns ingenting där. Kan inte gå ner där. Det är någonting som ska göras här uppe. Det kan inte bara vara den där, tänker jag. Okej, vem fler vill ha min hjälp då? Du kanske vill... Du vill säkert ha min hjälp. Nähä. Jag fick inte prata med dig. Jag ska prata med dig här. Nej. Vad säger du då? De vill inte ha min hjälp. De vill inte ha min hjälp. Vad ska jag göra nu? Ja, det undrar jag också. Vad ska jag göra nu? Ska jag återbygga här hos dig kanske? Min boss är väldigt strikt med arrangemanget av hans varor, men det här jordbävningen har ställt till allting. Jag måste hjälp mig att sätta tillbaka allting korrekt. Det måste vara precis som det ska vara. Hur ger det mig? Vänta, the smallest and the largest ware must stand next to each other. Okej. Okay. En flaska får aldrig vara nära en cupcake. Okej. Okay. Det här blir säkert jättebra. Nu har jag totalt missbedömt vad jag skulle göra. Cupcakes måste vara längst bort från guldet. Okej. Okay. Miniatyrpyramiden måste vara något vänster om guldet. Den minsta och den största måste stå nära varandra. Och flaskan får inte vara i närheten av cupcake. Okej. Okay. Så cupcake, nej den och flaskan. Nej, vänta. Minsta och största måste vara längst från varandra. Cupcake must be farthest away from the gold. Jaha, det gör vi väl så här då. Måste vara längst bort från guldet. Längst bort från guldet. Nej, miniatyrpyramiden. Sådär. Sådär kanske? Nej. Flaskan får aldrig vara i närheten av cupcake. Det minsta och den... Måste stå i närheten av varandra. Jag kanske hade sådär. Så är det så? Nej. Miniatyrpyramiden måste vara lite vänster om guldet. Ah, lite vänster. Men den är det. Lite vänster om guldet.
funkar där då? Hur tänker jag nu? Miniatyrpyramiden måste vara lite vänster än guldet. Guldet? Jag sätter guldet där. Miniatyrpyramiden. Nej, lite vänster. Den minsta och den största. Ah, det är där jag har problemet. The smallest and the largest where must stand next to each other. Det är ju så. Då ska den vara där då. Fast cupcake måste vara längst bort från guldet. Det är ju det som är det största problemet. Fast det är inte så. Vi gör så, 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 så. Nej, flaskan får inte vara närheten av cupcaken. Men nästan nu. Hur tänker du? Cupcake måste vara längst bort från guldet, ja. För det här funkar inte. Det där funkade. Det där funkar. Men vänta nu. The smallest and the largest square must stand next to each other. Ja, nu är det minsta och högsta, eller största, de är närheten. Miniatyrpyramiden måste vara lite till vänster. Ja, lite till vänster. Cupcaken måste vara längst bort från guldet, ja. Okej, okay, vi löste det. Alltså jag hade egentligen bara tur att jag lyckades lösa det där. Åh, du löste det! Fantastiskt! Nu kommer min mästare bli så glad. Han blir så glad att han bjuder mig på choklad. All right, report back to the rich merchant. Vem är rich merchant då? Ah, där. Painfully rich. Det var han som var den rika. Tack så mycket. Tack. Tack och tack. Burrito. Det ser ut som att du behöver ha mer hjälp. Jag vill att du ska bygga ett monument av min lilla kisskatt. Gå och bygg det nu. Ska jag bygga ett kattmonument? Ska jag få bygga en katt? What? Investigate construction site. Så nu måste jag få ta mig ut alltså. Ja, bossen kommer släppa ut dig. Du, va? Jag har ju fått ett permit. Kan vi få ta oss förbi? You shall not pass! Okej. Okay. Men varför ska jag ha... Okej, vi måste snacka med han igen. Och hämta ett permit. Ett intyg. Hallå, ge mig ett intyg. Ge mig ett intyg. Vi måste... Vakten blockerar så vi kan ta oss ut. Vi måste ha ett intyg. Ge mig ett intyg. Skriker han fortfarande? You shall not pass. Jag har sagt åt honom att sluta det där. Det är folk nervösa. Ge honom den här så kommer han släppa det förbi. Exit permit. Då har vi fått den. Very nice. Då tar vi den då. Kan vi få lite framsteg här nu? Hallå? You shall not pass. Yes. Härmed får du access. Jag tar mitt jobb på fullast allvar. Ibland lite för allvarligt. All right. Kan vi få gå förbi nu? Kom igen nu bara. Så. Då tar vi oss till väst. Ah, titta här. Ett helt nytt område. En helt ny värld. Du, det här var stort. Oh, kan jag få köra den där kanske? Det är väldigt mycket katter här. Väldans mycket katter. Ah, det här måste vara en portal. Det här är någon portal så jag kan transportera mig mellan. Ah, det är så det är. Det är en portal. Hallå, vart ska du ta vägen? Jag är här för att hjälpa er, för ni kan inte bygga som jag kan bygga. Lugn nu, eran boss skickade oss hit. Det var en jordbävning och maskinerna funkar inte längre. Och mina arbetare är alldeles... De vet inte vad ska man göra. Hälften har gått hem. Vi är här för att hjälpa. Vad behöver du? Verkligen. Det är ju fantastiskt. Det finns faktiskt någonting som kan hjälpa mig med. Det finns en ensam professor som behöver titta till. Okej, okay, vi går och kollar. Ja. Shaky. Shaky, bakey. Alltså... Vänta.
Hur ska vi ta oss över den här grejen? Kanske ska ta bygga någonting. Mjau. Mjau. Kan man ta sig igenom här? Ja, det kan man göra. Liten kameleont. Den ska vi ha. Kameleonten vi ska ha. Men är det där jag ska bygga då? Ska jag bygga det nu? Och vad händer här bakom? Ah, titta. Det är en portal. Klappa, klappa. Jag vill ta och glo lite grann här. Klappa, klappa. Ja, på dig också. Ah. Jag tar mig förbi det med kissekattarna. Eller gör man det? Nej, det gör man inte. Katten är i vägen. Så jag måste skaffa någonting för att locka bort katterna. Här såg jag att det fanns en liten eremitkräfta. Den tar vi. Eremitkräfta. Pam, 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 pam. Kan man göra så här kanske? Man kunde göra så, men det gav mig ingenting. Det gav mig ingenting. Men då betyder det att jag ska ta mig till. Jag ska bygga en bro. Det har vi som gjort flera gånger nu. Bygg en... Oh, kolla! Massa fräna bitar. Men du, vilken grej. Då vill jag ha den. Och så vill jag ha den. Hur lång är den här då? Ja, så där kan vi göra. Så kan vi absolut göra. Fast ändå inte. Hur tänker jag att jag vill göra det här? Jag kan inte sätta den där. Jag behöver ha någonting i mitten. De här är bra. De här är bra att ha i mitten. Så. Det blir jättebra du. Och hur många var det? Det var 4 av den. Och den här skulle man ju kunna ha. Just det. Jag måste ju faktiskt bygga. Varför kan jag inte få ta upp den? Jesus Christ. Den ska inte vara där. Den ska inte vara där. Så. Sätter den där va? Ähä. Det är inte riktigt rätt. Jag behöver komma upp lite grann. Då gör vi så. Hur gör vi då? Vi använder oss av den. Den. Skulle behöva komma upp lite till. Lite till va? Vad är det jag tänker? Jag behöver ha såna här. Hur många? 6 styckna. Det borde räcka hela vägen. All right. Trevlig musik va? Hur tänker jag nu? Jag tänker att jag vill ha den. Och att jag vill ha den. Den där ska vi inte ha. Vi gör så här. Så. Var lite få såna här bitar. Det här blir säkert jättebra. Så. Ah. Jag förstår. Den behöver upp en till. Gör vi så där. Då gör vi så här helt enkelt. Vad är det vi behöver mer? Den. Och den. Den. Det här vart inte riktigt rätt nivå, men det jag tror att det får funka det här. Jag tror att det här kan funka. Jag fick en meddelande här. Vad är det vi gör så?
Och, nej. Inte så. Alltså jag har inte riktigt hittat knixen här hur man ska bygga på bästa möjliga sätt. Aha, se där, det är en kvar. Det var dumt av mig. Så. Och så ska vi ta... Det här kommer inte hålla. Det kommer hålla. Vi tar och sätter den här. Där. Och sen så kan vi ta... Vilken bit är det jag tänker att vi ska ha nu? Jag tänker. Jag tänker så det knakar. Men det är inte den där. Hade jag inte några fler bitar? Ursäkta? Ja. Det blir bra. Det blir bra. Vi kan ta... Hur många sådana där hade vi? Två till. Inte riktigt. Vi ska få de där två hit under. Vi ska se här. Kan jag få dem down? Yes. Det blir bra. Så. Och så tar vi där. Så. Och så down. Och så up. Nej. Så. Up. Och så sätter vi dit den där. Jesus. Vissa saker. De här kommer ta jättelång tid. Tar han sig igenom där nu? Eller över? Nej. What? Den enklaste men kanske den tråkigaste lösningen, det är ju någonting åt det här hållet. Men jag hade ju sen velat använda de här. Men jag förstår ju nu när jag har som kommit så här pass långt och byggt detta, så ska man ju givetvis ha dem här uppe. De ska inte vara till grunden. Det ser jag nu. Det här ska ju bara vara en ytter, en övre dekoration. Jag hade trott att jag skulle kunna använda de här som typ stöd där nere, men nej, icke så nicke. Men jag tror vi får... Det här ska inte vara där. Jag tror vi helt enkelt får nöja oss med den här. Jag behöver inte bygga den mer. Det där blir... Nu kommer jag ju kunna ta mig över. Man skulle kunna göra någonting lite häftigare, mer... Lite mer flagrant. Men det är som det är. Så, då har vi byggt den och så tar vi oss över hit. Och där har vi en till kisse. Klapp i klapp. Och sen så tar vi oss ner hit. Ah, kolla. Där ska det byggas någon kissemiss. Kan man ta oss in här kanske? Man kan ta sig hit och kolla. Mhm. Jag ska ta mig in här och så ska vi ta oss till den andra sidan. Ja, jag tar mig dit nu. Okej. Okay. Ja. Då ska jag se. Vad säger du då? Ja, jag har läst på internet att pyramiden är egentligen någonting som kontrollerar aliens. Okej. Okay. Ja, någon som har en rejäl foliehatt här. 20 ladybugs. Okej. Okay. Då har jag hittat några. Okej, okay, så jag ska ge dig 20 stycken ladybugs. Okej. Okay. Det var väl spännande. Travel east. Är det hit som vi ska ta oss nu då? Vad gör vi här? Så. En sån där. Kameleont. Miau. Nähe. Så jag får inte ta mig förbi här. Aha. Okej. Okay. Då var det fel håll. Kan man se någonting här? Nej. Okej. Har du klappat på dig? Jag tror att jag hade gjort det. Vi gör det igen. Bara för sakens skull. Men då får vi ta oss ner här då. Ta oss ner hit. Jag vill ha ett till uppdrag. Klappa på katten. Miau. Där är vi professor. Hallå där. Åh, hallå! Välkommen till katakomberna. Jag är en konservator. Du kommer för en guided tur säkert. Roligt. Men det kostar pengar. Vad har du gjort här? Hela den här tiden. Jag har gjort min forskning. Och konservera.
Ja, konservera burkar. Okej. Hieroglyferna här är helt fantastiska. De kanske kan öppna en dörr. Eller har öppnat en dörr. Jag vet inte om den är öppen eller inte. Vi måste utforska allt. Alltihopa. Okej. Ja, men ska vi ta... sluta jibber jabber så vi kan... bigger babber. Varför är det plint i den andra färgen för? Ta och titta. Du kanske kan titta på hieroglyfen om du ändå håller på. All right. Så vi tar oss hit. Vi tar och klappa dig först. Mjau. Och så går vi in här. Här har vi. Aha. Så att abilityn som min Rusty har funkar inte inne alltså. Okej. Okay. Så jag har inte stomp-abilityn. Nej, det har jag inte. Jag har inte stomp-abilityn, men jag kanske får någonting speciellt om jag tar den här. Interact. Ah, får... Okej, okay, Rusty får en ny grej. Aha, jag kan se med andra ögon. Vart kommer de här väggarna ifrån? Spännande. Ser ut som att det är en annan dimension. Jag har fått förmågan att materialisera saker från en annan dimension. Okej. Okay. Vi måste hitta vägen ut. All right. What? Driver du med mig? Blir jag en... ett skelett? No way! Det var jättekult. Okej. Okay. Här kan jag ta mig ut. Materialize. Okej. Okay. Där är en skalbagge. Där har vi någonting också. Men hur får jag fram den? Jaha, där. Okej. Okay. Så jag ska lysa. Collect. Jag ska collecta dem där. En schakal. Och så ska jag ta och collecta den då. Scarab. Aha. Aha, men jag måste göra så här. Där är en lever. Och så ska man typ kunna göra någonting med den där. Nu kommer den fram. Materialize. Så, interact. Och så drar vi den här. Då stänger vi... Okej, okay, då stänger vi den. Så tar jag min hit. Och så kan jag stompa här. Nej, jag kan inte stompa. Eller? Så jag får inte stompa. Det var dumt. Det var väldans dumt. Men det känns som att jag borde ju... Alltså, det känns som att jag vill göra det. Interact. Och så tar vi så här. Så. Och så snurrar vi runt. Nähä. Vi kan inte snurra runt hela vägen. Så. Det är jättekon... Men kan jag byta ability? Eller? Nej. Varför får jag inte göra det då? Ja, då får vi ta den här. Så. Materialize. Jag skulle gjort det där för första början. Om vi tar den nu då. Space. Har vi öppnat upp fler vägar. Yes. Går vi hit. Så. Och så materialisera. Tar den där. Så där nu. Nu kan vi ta oss dit. Då behöver vi ta den här först. Så. Ta oss hit. Och så. Så vi kan ta oss till den där. Det är spaken. Spoken! Det är spoken jag vill ha. Så. Materialisera sig. Dra spaken.
Okej. Okay. Då tar jag mig in dit. Men varför kan jag inte få stompa? Kan man byta? Byta skill på något sätt? Hur byter jag skill? Return to grandpa. Nej, options. Hur byter jag skill? What? Vänta, vad coolt det såg ut här. Det var fränt. Nej, jag tar mig till den där. Alltså det är som fyra bluttar här. Det känns som att jag ska behöva dra i de här spakarna där. Men jag måste ta mig förbi. Till nästa hieroglyf. Så. Jag måste göra stompet. Vänta, är det här? Ah, smash skill! Aha! Jag fattar, jag fattar. Jag kan byta. Jag kan byta. Men då är det lika bra att ta den här direkt. Vad var det där? Materialisera. Där är ytterligare en. Det är en falcon. Ja, vi hittade alla hieroglyfer. Det borde vi ta... komma med goda nyheter. Vi måste komma med goda nyheter. Väldigt bra, väldigt bra. Så. Där. Smash skill. Ponk. Pinky ponk. Pinky ponk, pinky ponk. Pinky pinky ponk ponk. Där. Och sen så tar vi den här, va? Japp. Så. Och så ponk. Och sen så kan jag gå över här. Nej, vilken är det osmashad? Det är den som är där nere. Hur öppnades den dörren då? Fel knapp. Jag vill för... Ah, det brinner. Det brinner. Så. Där känns rätt. Och så tar vi den där. Nej. Jag tror att vi ska ha så där. Så att jag kan gå igenom här. Den här borde jag lösa och fixa. Ja, exakt. Men herregud. Så. Nu kan jag ta den här. Och så bam! Ta-da-da-da! Får jag glass i kistan eller? Perfekt! Det kan vi gå ut! Du är duktig du! Roligt! Så. Och så vänder vi. Nej. Sådär. Tar den här vägen. Jag vill ha den där. Den kanske är bra att ha med sig här ute. Jag vet faktiskt inte. Se, sen öppnar det. Är det glass? Det var glass. 50 glassar. Wow, det var mycket. Det var mycket du. Har vi klappat dig? Jag kommer måste klappa alla. Fler än en gång. Ja, men det känns som att du ska ta och bygga någonting på den här plattan. Men det får vi helt enkelt ta i nästa del. Missa inte det. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna stort tumme upp. Skriv en kommentar. Och se till så att du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis. Så ses du helt i video. Till nästa gång. Jag som tack.